Tum på kontot. Fan, alltså det är sån ångest, men det är så jäkla kul ändå. Semester! Semester. Idag är det lördag, igår var det fredag, sista arbetsdagen. Nu är det 5 respektive 4 veckor. Ja, 4 veckor och 2 dagar faktiskt. Jag sökte 2 extra dagar. Och vi har varit förutseende och tömt kära Biggan. Biggan är tömd, hon är städad, dock inte tvättad för vi ska ut och det är lite sådär regnigt på vägarna. Så att det är inte lönt att tvätta henne, det får de göra uppe på Svea Hobby, Tenhult. Yep. Men i alla fall, det är lördag idag som sagt och vi ska dra norrut. Vi ska träffa lite vänner i Tenhult och lägligt nog så är det inbytestest på vår bil på måndag morgon. Och det kommer att ta stora delar av dagen tydligen där uppe. Så att, och förhoppningsvis på tisdag. Så har vi en ny bil på tisdag. Håll tummarna för oss. Det här kommer att bli så jäkla spännande. Det är väldigt mycket fjärilar i magen just nu. Även om vi i sinnet hade lämnat Biggan redan tidigare så är det ändå lite. Det är mycket minnen. Och nu när man har tömt bilen och allt det där. Så att, ja, jag känner det. Känner du det? Absolut, det gör jag. Det är nog oundvikligt. Det är en familjemedlem. Men nu ska vi hoppa in i bilen och dra norrut. Ja då, fru Eliasson, är du redo att påbörja din semesterresa 2025? Det är jag. Nu så. Äntligen vad vi har längtat. Oh yes. Ja, och denna semesterresa kommer att bli lite speciell med ett inbyte och en ny bil. Tanken är ju att vi ska dra ner i Europa precis efter vi har hämtat den nya bilen. Vi ska bara hem om och kasta in allt det där brötet som ni såg in i huset. Så det kommer att bli ett speciellt år. Verkligen. Ja. Och så göra premiärturen i Europa. Det är lite våghalsigt. Jungfruresan. Ja, men vi är kända för att vara lite våghalsiga kanske. Eventuellt. Eller dumdistiga skulle jag vilja säga. Jag tänkte mer faktiskt. Kanske mer korkad än smart. Ja, faktiskt. Men man har rätt kul. Nu kör vi. Nu kör vi. Då var vi framme i Tenhult. Har vi tagit oss upp för den mastiga backen. Och det blir camping på Jocke och Annas uppfart. Ja. Välkomna! Ja, nu blir det lite öl och bubbel på ballarna. Nice. Bra start. Gillar vi. Oj, oj, oj! Woo! Snyggt! Ja. Färdiga resultatet på tallriken. Inte än. Är det Erik, är du färdig? Det är jag. Ja, ikväll är det omröstning och vi kommer att bestämma ett namn av alla de förslagen som har kommit in från er. Och vi har sammanställt en lista. Den är lång så att vi kommer inte kunna rabbla alla. Men vi kommer att ta en del av dem och vi börjar med Berta, Busan, Bussan, Barbara, Ballerina, Fjällgeten, Gråbu, Buse, Babsan, Berit, Bodil, Busia, Bea. Så. Låt se vilken favoriten är. Vi har sammanstrålat lite grann i 4 stycken namn som är de som vi tycker bäst om. Och det är Berta, Bodil, Berit och Busan. Så nu blir det en ny omröstning till. Ja, då har vi fått ner det till de namnen i alla fall. Ja. Okej. Då kör vi igen. Ja.
Nu. Nu är det Nu ska spännande. vi se här då. Och vi har ett resultat. Berta. Åh, På lapp 2. mitt förslag. Busan. Också bra. Berta. Oh. Och Busan. Det är oavgjort. Slumpen. Här slumpar. Nu kör vi slumpen. Nu har vi ett oavgjort resultat på Busan och Berta. Berta. Berta! Ja. Ja, men det känns extremt skönt att ha ett namn på vår nya bil när vi kommer och hälsa på henne om ett par dagar. Tack. Visit Anne och Stefan, för det är de som kommer med det här förslaget med Berta. Ja, tusen tack för det. Underbart. Ja, en fantastisk första dags Semester. ja. Bästa. Och härligt att ha ett beslut på namnet också på Ja, nu kan vi Berta. kalla henne någonting. Ja. Nu kan vi komma in i verkstaden och säga, ja men det är ju Berta. Precis. Ja. Vi ses om en liten stund. Ja, god morgon. Vaknar man till ljudet av husbilar. Det är husbil. Nu får vi ut och kika. Vilken service. Ja. Ja, vad trevligt. Kolla, det blir nästan som en egen liten campingplats. Varför stannade ni i Traberg för? Nu är halva maffian på plats här. Jag har faktiskt. Jag somnade strax efter 9 tror jag. Vilket Jag trevligt. tror det med. Vi mästar på honom. Ja, nu har vi vaknat till en fantastisk, mysig, härlig, varm, stilla måndagmorgon i Tenhult. Och nervositeten är kraftigt påtaglig kan jag säga. Det är idag vi ska göra inbytestestet på Biggan. Jag har egentligen ingen anledning att vara nervös. Vi har fixat i ordning de flesta små skavanker och där finns inget större. Hon är faktiskt jättebra. Men idag är ju även tanken också att vi ska göra klart affären med vår nya Detlefs Globus. Så det är mycket som händer idag. Så stora delar av dagen så kommer vi hålla till hos Hobby, eller numera Svea husbilar här i Tenhult. De köpte ju upp Hobby vid årsskiftet, eller strax innan årsskiftet faktiskt. Så nu håller vi på att packa ut det sista ur Biggan. Vi sätter in det här hos Jocke och Anna så länge, som bara bor 150-200 meter ifrån Hobby, Svea, vad det nu är, i Tenhult här. Sen blir det dags för lite frukost. Och man kan få ner någonting i denna tumulta mage. Ja då älskling. Frukosten är intagen. Nu är det dags. Nu åker vi. Nu drar vi. Förhoppningsvis så blir det här den sista turen med Biggan. Och nästa gång vi sätter oss och kör så kommer det vara i våra nya bil. Då är vi framme. Är du lika nervös som jag? Jag har ju visst sett Berta här inne nu. Jag har ju inte gjort det än. Jag Det var- här blir första gången för mig. Jag var här en sväng i veckan faktiskt. Och kikat till henne. Men du har inte sett henne i Sverige? Nej, jag såg ju bara utsidan i Isni så jag har inte varit inne igen än. Så det ska bli jättespännande. Och jag tror jag kommer börja gråta då, tror jag. Det känns som det är latent. All nervositet också i magen. Ja, jo det har ju varit mycket fram och tillbaka. Kommer hon att bli klar i tid? Och det vet vi ju fortfarande inte om vi kommer att köra härifrån med Biggan eller med Berta. Vi hoppas att allting löser sig och att vi kommer överens. Inte du och jag då, utan att vi här. Alla parter är nöjda och glada i slutändan. Precis, för den kommer ju inte vara helt klar. Så det är ju hur vi löser det. Ja. Toppen. Djupt andetag. Ja, teknikern är i full gång och gör inspektion på Biggan.
än så länge så tycker han att hon ser bra ut och det gör hon ju faktiskt. Det är ju inga skador eller tråkigheter på. Det är inga tråkigheter på denna fina bil. Hon har ju fått mycket kärlek. Hon har också fått mycket äventyr. Så att, ja. Telefonsamtal mellan henne och den kambodjanske senatledaren Hun Sen och kallade honom Ja, nu har Anneli hittat den andra globusen som finns här. Och detta här är ju faktiskt, som vi har berättat om tidigare, Lasse och Annelis nya globus. De beställde ju lite efter oss. Så de med vetlän de 2 första i Skandinavien. Riktig läckerbit. Alltså den är ju, det känns verkligen lite sådär med sånt högt insteg in i bilen och vi vill ju ha den högre och den är högre. Den kommer jag att få kämpa lite för att komma upp i. Ja, det fixar du. Men det är värt det. Ja, det är en riktig tuffing alltså. En brutta med attityd. Japp. Här kollas byggen så att allting funkar som det ska. Hittills verkar han vara nöjd med henne. Biggan, top notch. Ja, än så länge så går allting bra. Inga fel direkt hittade. Det var inte ett litet stenskott på stötfångaren under till som jag faktiskt inte kände till. Jag trodde jag visste de flesta grejerna med Biggan. Och sen är det ett par lysdioder inne i bilen som har släckts och ett par lysdioder ovanför bodelsdörren i den här lilla ljuslistan. Men bortsett från det så verkar hon än så länge vara bra. Nu ska det göras fukttest och gastest och det ska kollas lite vätskor och oljor och grejer och sånt här. Så snart, ja, ska det bli skönt att få en check. Nu testar vi lite batterier. Den då? Är den... Den var dålig. Den var dålig. Nej, men det är inga konstigheter alls överhuvudtaget. Och den här färskvattentanken är då den renaste färskvattentanken jag har varit med om faktiskt. Ja, det är jättekul att höra. Nu har Evan gått igenom hela bilen här och sa just det, för det är lite kul för att vi har ju aldrig rengjort tanken i denna bilen, men vi har också alltid använt vårt filtrerade vatten. Och få en sån stämpel, det tycker jag är kul att höra. Ja, absolut. Och jag blir glad att se det så faktiskt. Jag har ju sett rena färskvattentankar, men det har oftast varit på nya husvagnar och nya husbilar. Ja. Men en 6 år gammal husbil, det har jag aldrig varit med om faktiskt. Det var jättekul. Det är bra jobbat. Ja, för nästan gåshud. Ja, då är inbytestestet på kära Biggan gjord. Och hon fick ju, som ni hörde, lovord och... Men det är ju småsaker. Vi kan ju faktiskt visa. Kanske det är du som köper denna bilen. Vem vet? Här till exempel så ser ni en liten mörk sektion och det är ett par dioder som har gått. Och det är ju samma sak där bak. Det är ju tyvärr sånt som händer. Här har vi varit lite förutseende för vi har en ny slinga som ligger från Detlefs i handskfacket. Vi har bara inte monterat den för vi har inte haft tid. Vi har campat och haft kul istället. Och sen är det ju samma sak där, tyvärr. Det hände för några veckor sedan att de slocknade. Så att det är också en sån sak som får bytas ut. Och sen var det ju också den sista grejen att startbatteriet hade en batterihälsa på 73% och då blir den dömd. Allting under 80 är tydligen, då är det dags att bytas ut. Och där stod faktiskt på den lilla maskinen också att replace battery. Men allt annat... We like. Nej, det känns bra. Vi har ju tagit hand om henne väl. Hon har ju varit vår ögonsten. Hon är fortfarande vår ögonsten. Hon kommer alltid ha en plats i hjärtat. Så det blir lite sentimental. Det är så mycket minnen. Det är så mycket resor, upplevelser. Nu är vi inne i nya bilen och vi har fått sällskap. Yay! Ja, men vilken bil. Kul! Grattis! Tack så jättemycket. Det blir det premiärvisning. Ja, visst är den här. Och vi var så här, vi vågade inte riktigt gå hit för vi kände att nu stör vi dem i deras moment här. Men det gör ni inte. Vilken överraskning. Underbart att se. Så ni kan tänka er att sitta här och dricka lite champagne med oss sen. Ja. Vi kommer rulla in med den här på Elmia. Liksom. Folk kommer vilja komma in i det. Ja. Nu är inbytet testet gjort som vi precis visat och allting gick bra. Nu börjar det bli lite eftermiddag här.
ska vi ta lite och käka och vi har även sett vår nya Globus. Den står på rekonden nu så att nu ska den städas, tvättas och så hoppas vi att vi får nummerplåtarna idag. Det är ju den första av sitt slag så det har tagit lite längre tid med Transportstyrelsen och datauppgifter fram och tillbaka och allt. Det kan man ju förstå. Men vi är ju nedlade på att komma iväg för att vår semester är ju nu och vi vill söderut. Såklart. Men allting är ju superskoj och supergalet. Alltså nerverna är ju på utsidan. Man är ju som en unge på julafton, bokstavligen. Anneli har ju nu fått se Globusen för första gången sedan vi var i Isny. Då fick vi inte komma in i bilen. Men nu när vi har ett färdigt resultat. Jag var ju tjuvkikare i Tenhult i mitten på förra veckan. Och då var det ju full kalabalik. Det var ju massa tekniker som jobbar och koppla in alla de här grejerna som vi har bett om. Och det blev superfint. Men lite käk nu. Sen ska ni snart få se härligheten. Det vi har väntat på i över 10 månader. Ja, nu blev det lunch. Pizza, såklart. Vad annars? Nu är det dags att göra lite affärer. Det som ska göras extra och så också. Fattiga, men lyckliga. Ja! Nu är vi i reservdelsbutiken. Anneli shoppar ny grill tydligen och nya stolar. Ja, nu har vi haft en hel dag här och klockan är 4:15. Vi var här klockan 8 i morse. Men allting har gått jättebra. Vi är så glada och så nöjda. Och Den är suverän. tada! Här är hon. Berta. Den brutala. Och hon är så fin. Och hon kommer bli ännu finare för sen har vi lite mer grejer som ska monteras. Som vi kommer att göra efter semestern med lite mer belysning och skärmbreddar och sånt. Men hon får ut i Europa en sväng först. Så är det. Vi återkommer här efter semestern, efter den långa jungfruresan som vi ska ut på. Men där ska på, som Anneli sa precis, lite ljusramp här. Och det ska lite ljusramp uppe i den här takbågen. Där och så ska det vara där bak och det är massa belysning. Men det behöver ju de här ljushuvudena. Och en liten ramp här uppe. Massa häftiga grejer ska det på. Men visst är hon snygg. Hon är så jäkla läcker. Och nu har de också satt på BF Goodrich All Terrain. Men vi saknar en liten detalj. Nummerplåtarna kom inte idag. Så att vi hoppas starkt på att de kommer imorgon. Så att vi låter Berta sova på hobbyfritid och Svea här i natt. Och vi kommer ta Biggan med upp till Jocke och Anna och spendera en natt till. Nu har vi ju varit här hela helgen. Ja, en Tenhult natt till. Sen hoppas vi att vi drar neråt. Så är det. Ja, man är helt dränerad. Jag är helt slut. Helt färdig för slakt. Japp. Men det hade vi inte gissat när vi kom idag. Att det blev en sista natt i Biggan. Nej, vi trodde att sista natten var igår natt. Ja. Det är lite mysigt för det blir en natt till. Det är inte fel. Nej. Även om Berta är jäkligt fet och hon står där inne och morrar på oss och vill att vi ska hoppa in och vrida nyckeln. Tudu! Bortsett från våra nya Detlefs Globus nu då. Du fick handlat på dig en massa nya prylar. Det är alltid roligt att shoppa. Så nya stolar, nya fotpallar, ny grill, nya såna här nivåklossar. Ja. Var det något mer? Nej, mer idag. Det känns som det var jättemycket mer, men... Ja, det var ju bara en Globus också. Just det, den lilla detaljen. Så... Tum på kontot. Fan, alltså det är sån ångest, men det är så jäkla kul ändå. Ja. Man lever bara en gång. Ta det med er. Usch. Ja, nej, det kommer bli hur bra som helst. Jättebra. Vet du vad jag behöver nu?
En öl. En öl, eller 2. Ja, nu firar vi att Globus. det är signat. Ja, vi har signat. Och nu är taket på. Ja, sista natten i biggan nu då. Det får vi väl innerligt hoppas att det är. Men nu har Berta blivit skålad. Japp, Japp. med guldbubbel. Guldbubbel. Vi är taggade över vårt beslut. Så det är vi verkligen. Ja. Så imorgon hoppas vi att vi kan få hämta henne. Mm. Håll tummarna. Hemresa till Skåne och sen kastar vi in allt vårt mög på ren skånska. Precis. Och sen blir det söderut. Ja, sen drar vi. Så gott så länge. Natti. Ja, då är det en ytterligare en ny morgon. Och idag hoppas vi verkligen att vi ska få ta med oss bilen hem. Nu vill jag inte vänta med. Nej, det vill vi inte. Nej. Men nu är det tidigt på morgonen. Eller tidigt. Klockan är 9:30. Och postgången trodde Hobby att runt 12:01. Så att vi ska ner till husbilen nu, lasta över de sista grejerna, kylvaror och så vidare. Vi satte igång kylskåpen i Berta igår ju. Ja, det gjorde vi. Och sen ska vi åka och hälsa på en liten kändis. Ja. Holmgrens fritid i Ingestorp. Ja, och det var inte riktigt här det började, men vår säljare Micke Forsmyr som var på hobbyfritid. Men geting. Helvete. Han huserar numera här på Holmgrens fritid. Så han ska vi hälsa på just nu. Och här är det Kabe, Adria, Affinity och så vidare som finns i sortimentet. Bland annat. Precis. Här har vi Mr. Solbränd och fin, precis hemkommen från Frankrike och Italien. Och... Ja, hur känns det nu att vara tillbaka, Micke? Ja, men det känns gott. Nu får man ju vara tillbaka till verkligheten. Det är 4 veckor, det är skönt. Ja, jäklar vad brun du är alltså. Ja, lite har det tagit. Ja då. Ja, vi har ju sett på bilderna. Men det har varit mycket under markisen. Ja, Det blir ju så. Det har ju varit varmt. så är det ju. Men vi ska ta och komplettera lite gasprylar till vår nya grill. Saker och ting som fattades på Hobby. Vi behöver en liten gasregulator. Vi ska inte ha ett externt uttag på den nya bilen nu i och med att vi bara har en liten gasoltub till spisen. Allt annat drivs ju på diesel och el. Så Nu blir det små tuber bara till grillen. små tuber. Ja, men det kommer att funka skitbra. Det är en ny värld. Det är klart det blir. Ny grill och behöver köra loss med Omni och grejer. Vi har så mycket att lära. Det känns nästan som vi är gröna på nytt. Nu börjar vi om på nytt. Ja. Så nu blir det shopping idag igen. Jajamän. Nu är vi shoppade och klara här på Holmgräs. Nu ska vi dra och käka lite till. Ha det så bra. Tack för idag. Tack för tipset. Gasregulator. Check över gasolen där. Nu är vi tillbaka på Hobbyfritid. Sverige i Tenhult. Överföringen är gjord, de har fått in det på sitt konto, så nu kan vi göra ägarbytet och köra härifrån. Ja! För första gången så ska hon rulla utanför den porten där med oss bakom ratten. Ja, detta känns så fantastiskt bra. Oj, vilken läcker bit. Ja, nu har vi skickat in alla grejerna som Anneli handlade igår. Grill och grejer. Nivåklossar och andra smuster. Så nu har vi flyttat över allt. Allt ifrån biggan. Det som var kvar som vi inte har lagt in i huset hemma. Mycket känslor nu. Mycket glädje. Det känns som att det är... När man väl har fattat allt detta här. Det känns som att det kommer att komma en liten tår. När vi väl har kommit iväg på semestern och orienterat oss i bilen så ska ni få se allt det fina som har blivit installerat och på vilket sätt det har blivit installerat. Vi är väldigt nöjda. Men det är en liten rullande reaktor den här faktiskt, för att vi har en bit över 700 ampere-timmar.
Och jättestor inverter på 3000 watt med prioritetsrelä. Så vi kan köra ström ifrån alla uttagen utan att behöva stå med kabeln i bilen, alltså på landström. Så att det är vilket lyxåk. All in. Så får du få dina bilar va? Och då ser du har du efternamn och förnamn då. Då har vi kommit till den punkten där vi måste säga hej då till kära Biggan och alla äventyr hon har gett oss och alla minnen. Ja, lite sorgligt är det, även om vi tycker det ska bli superkul med nya bilen såklart. Berta. Vi hoppas såklart att Biggan kommer till ett bra hem, till någon som kommer att älska henne och ta hand om henne precis som vi har gjort. Precis. Men det är bara en önskan. Hon kommer att marknadsföras här i Tenhult. På hobbyfritid. Så är det. Älskling. Tjoho! Nu sitter vi i nya bilen och Anneli hon kör. Då har jag en fråga till dig Anneli. Hur känns det? Det känns toppen. Gud vad härlig den här är att köra. Nu blir det nog lite mer slagsmål om vem som ska köra. För så var det inte det. Det tror jag också. Nu kommer jag ha konkurrens bakom rodret. Men det är skönt. Men det är lite det vi ville uppnå också med en smidigare och nättare bil. I alla fall en halvintegrerad som Anneli önskar om initialt. Så att nu har vi det. Nu gillar vi det båda. Men jag körde första trippen. Sen byter vi i Värnamo. Precis. Helt magisk. Man sitter högt, man sitter bra. Bara en sån sak att ha en automatlåda istället för en manuell. Guld värt. Bilag. Adaptiv farthållare, regnsensor. Alltså, wow! Det är bara lyx. Saker som ni säkert har, men vi har inte varit vana vid det. Och det är en fantastisk känsla. Det är bara rätta rodret och njut. Ja, det är fantastiskt. Nu har vi några mil kvar till vi är hemma och då börjar allt stök. Allting ska ut, sen ska det in igen. Allting ska få sin plats. Ja, ni vet hur det funkar. Ja, då har vi kommit hem till ett regnigt Skåne. Nu är det dags att backa in bästen. Sen vad Anneli löser det här, det fixar hon. Galant. Vilken kvinna. Det gick ju som en dans, älskling. Alltså, den här bilen är lite lättare att köra tycker jag. Eller också är det bara min känsla. Jag gillar henne. Ja men tjena Stumpan! Hej gumman, är du hemma? Ja, jag kom precis hem. Vad tycker du? Den var jättefin. Jag såg att ni körde upp på den här. Ja. Ja? Får den godkänt? Ja, den får godkänt. Vilken tur.